Hallå allihopa, jag tänkte göra storytime idag. Ja, alltså det är nog första gången jag kommer göra det här, så att det blir väl sådär, men jag kommer att försöka. Och idag spelar jag inte in med systemkamera, för jag tror någonstans att det blir bättre, om inte mycket bättre, filmkvalitet om jag filmar med min mobil. Jag filmar just nu 4K, det kan jag inte göra med systemet. Så vi kör på det här, och det ser mycket bättre ut när jag filmar också. Och jag är lite tjockis, men fan. Alla har vi ölmage någon gång. Jag tänkte prata om min operation och min sjukdom akromeli, som är väldigt ovanligt. Det pratades om 15 fall om året sist jag kollade någon gång det här. 15 fall om året är jävligt lite om vi jämför hur många miljoner människor vi är i Sverige och i världen liksom. Det är väldigt ovanligt och väldigt tråkigt att just jag har varit vald att få den. Alltså man vet inte varför jag har fått den eller någonting. Det var väl i runt mars där 2013 när jag gjorde operationen. Någon ringde mig, jag satt hemma med datorn hos min kontaktfamilj. Någon ringde mig efter att jag gjort magnetröntgen då. Och hade hittat en, som de sa då, en alltså vanlig tumör, alltså en halvstor tumör. Men som visade sig att det var inte så lätt att operera ut den som de sa från början. Liksom. Det var liksom mycket mer avancerat. De skulle gå via huvudet. De kapade där från hela vägen hit. De kapade hela vägen dit och efter det så jag låg på operation en hel dag. Det var väldigt mycket jobb, hörde jag, gående att ta ut den. Och de fick aldrig ut hela, så jag fick gå på strålbehandling efter. Vilket var en jobbig period i mitt liv. Väldigt jobbigt, då jag bara mådde illa konstant i 6 veckor. Jag fick den med mediciner efter 3 veckor. Det var så illa. Men närmare operationen liksom. Akromegali är en hypofys sjukdom, liknande neurologisk sjukdom tror jag det kallas för. Något sånt där. Jag är inte läkare själv, så att det ska jag inte uttala mig om. Men i alla fall, ska se. Jag har lite fuskpapper där. Jag tror det var på måndagen den 25 mars gjorde jag operationen. Exakt. Måndag den 25 mars gjorde jag operationen. Och 2013 alltså. Och jag kördes ner. Var nedsövd. Eller vart nedsövd inne i operationssalen. Och alltså det var bland det läskigaste jag gjort i mitt liv. För de sa innan alltså med som förberedde mig så här. Att jag kunde bli blind i och med operationen, alltså några dagar innan jag pratade med kirurgen. Att jag kunde bli blind i och med att jag opererade huvudet. Och de skulle in och gräva med synnerverna och sånt. Så det var nog det läskigaste jag gjort i mitt liv hittills. En hel dag tog det. Sen vaknade jag upp. Hade en sån jävla smärta. Såg ingenting. Var helt svart. Fast jag hade en jävla smärta. Och det första jag sa när jag verkligen såg någonting, det var min morsa som sitter nu på sängen. Och ja. Nu ska jag försöka att gråta här i videon. Men första sa att den att jag ser det mamma liksom. Hon var så glad. Alltså hon var så röd så hon sprang ut från från ett baket och grät och grät och grät. Hon var så lycklig att jag liksom höll för att behålla synen. Och det var det som tyngde oss mest. Alltså jag var så rädd att förlora det. Och tänk när man har sett en gång i livet liksom. Ja, de hårsvämmarna. Skitäckligt. Men ja, men alltså tänker att man liksom ser typ, vad var jag då? När jag är 22 år sedan. Typ 19. Tänk dig att jag har sett i 19 år. Och helt plötsligt blir allting bara helt jävla svart. Typ så. Men ja, och så liksom det
Ja, det är så obehagligt. Det är obeskrivligt. Bara tanken på att kanske bli blind. Det är så fallet läskigt. Så att, alltså, det är ungefär som att du skulle dö. Ungefär lika läskigt tycker jag den tanken var. Ja. Andra dagen på sjukhuset. Jag låg alldeles skitont fortfarande. Och döms med sådär grejer, smärtstillande. Så att jag låg typ... jag hade fått något fel... vad heter det? Ja, man får ju såhär väldigt grej här med skitsamma, vad heter det? Men jag hade fått något jag inte tålde, så jag tyckte som jag lägger nu. I slut så, när jag verkligen gick med på att ta någonting, då gav de mig någonting som jag verkligen tålde. Och därefter så lugnade smärtan ner sig sakta än säkert. Men mitt i allt det där så kom läkaren in och sa att ja, jag tror att jag har fått svininfluensa. Jag började skaka som fan. Jag mådde illa, var skakig. Alltså jag visste inte riktigt. Jag var isolerad, allting så fort liksom. Ja, det var läskigt. De tog ju prover av mig för det där liksom. Så där. Jag hittade ingenting. Det visade sig att jag hade haft en blodförgiftning. Efter en infektion i kroppen som hade förekommit tidigare. Under helikopterhonen där. Ja, så att jag mådde väldigt skit med det. Jag fick tro på penicillin och sånt. Sen så... När jag väl var utskriven så var inte det över än. Det var ju strålbehandling som pratade med tidigare. Efter det så var det fortfarande liksom. Det är undersökningar typ flera gånger om året. De har koll på mig. Ja, hur jag mår, mitt psyke och så här. Ja, ni förstår, de har koll på mig liksom så. För att akromegali är en jävligt ovanlig sjukdom. När jag var utskriven fick jag en massa papper. Och de frågade om de fick... och dela mina blodprover och sånt för att det var så ovanligt att de ville ha mer forskning liksom. Jag ville inte det. Men alltså, shit. Men jag sa ju det i alla fall att ja, men det kan vi fylla i hur jag har haft det på sjukhus, alltså sjukhusperioden, så de får lära sig efter det i alla fall. Så det var ju någonting i alla fall liksom. Ja. Nej, det var väl typ allt om den här historien. Ändå är en av de jobbigaste historierna jag har, men jag har en hel del historier och mer storytimes kommer det bli inom kort. Desto mer likes, desto mer storytimes. Alltså det är enkelt. Easy peasy, that's what's crazy som man säger på CS typ. Ah, shit alltså. Nej, men det var ganska tungt att berätta det här, men jag hoppas ni gillar det. Det här är liksom bland det tyngsta jag har gjort med tjejer. Och det är därför jag väljer att börja med det här. Så ni får en bakgrund av mig liksom. Varför jag ser ut som jag gör. Och sådär. Jag har även gått igenom en väldigt lång mobbningperiod. Mer om det någon annan gång. Men det är därför. Jag kanske inte tar så bra vid mig. Om någon skulle slå jag mitt utseende någonting. För det finns liksom. Olika anledningar till varför jag ser ut som jag gör idag. Jag kanske inte såg ut när jag var liten. Men idag så ser jag helt annorlunda ut. Än vad jag var när jag var liten. Mer om det också en annan gång. Men vi hörs. Hoppas vi syns snart. Ha det!